Va? Ja, bloggen. Regnet tar sig ner här över Kabevallen i Tenhult och Motalajef har vunnit med 1-0 mot Tenhult. Jag står här med Mohamed Abdulrahman, anfaller i maj. Vad säger du om matchen, Momo? Shifa, vad tungt var det. Matchen var inte roligt alltså. Ja, det hade regnat hela dagen här. Det kanske ni märkte när ni spelade, eller? Ja, vi, alltså planen är helt halkigt och allting. Så det är inte så lätt. Och vi vet inte att det regnar här, så ingen av oss har skruvdobbarna med oss. Så det var... Ja, det är inte roligt att spela, men vi kör på. Men ni gör en bra match ändå spelmässigt, och de, för de är svårspelare. De har nummer 9 på topp som de slår långa bollar på. Och, men ni, jag tycker ni gör en bra match ändå. Det är starkt att vinna här. Ja, det var en ganska bra match. Men vad ska man säga? De står framför mitten och slår långa bollar till nummer 9. Och han är långt, men vi har IB och vi klarar oss. Så, men det var bra att vi vinner. För mål första halvlek, som vi håller den till slut. Det är inte så enkelt. Ja, och vad kan man berätta om målet? Alexander Magnusson glad efter 10 minuter ungefär. Ja, det var ganska, det var snygg mål. Ja. Fint pass från Sam, chippa bollen. Han tog ner bollen och ger tunnel till målvakten. Och jag hade bara några chanser, 2-3. Men det var inte så enkelt, man är halkigt och allting. Man har ingen 100% kontroll på bollen. Så det var inte så lätt. Ja, men det var bra match. Men nu tittar vi i tabellen, du vet säkert hur det ser ut. Ni är 2 poäng, ni har 22 poäng och som tvåa, och Kenti har 24 poäng. Och ni möter Kenti på måndag hemma på Idrottsparken. Det är mycket, det är en rolig match. Det är krigmatch, det är inte roligt, det är krig. Och Fredrik Falkevall som ni känner, er gamla tränare. Om den. Det, vi väntar på matchen. Ja. Jag vill inte snacka någonting om det. Men, nej. Efter matchen. Men det är ändå roligt att det blir en seriefinal. Mycket publik säkert. Och så. Ja, och det är 2 matcher för mig. Jag spelar mot Falken och spelar mot Kenti. Så det är stor match för mig. Ja, men vi hörs då. Tack så mycket. Tack, tack. Ja, och nu, ja, vi kan följa med Momo. Ska vi höra på... ni ska säkert jubla i omklädningsrummet. Ja, då börjar det innan. Ja. Vi ska lyssna lite. Är det nu målet? Nej, inte jag. Ja. Det var lite skön seger. Ja. Tågpönen med Mikael Larsson. Kommer lite. Du fick se som alla andra en stark viljeinsats av Mike. Absolut, det var underbart. Lite krigarinsats där, men skulle ha lite tidigare. Men det är starkt gjort att vinna här. Ja, det är starkt, de är duktiga. Krigar ordentligt, riktigt stabil. Andy Avdic är en riktigt bra spelare. Och blickar vi framåt en vecka så har vi, blir en seriefinal nu mot Fredrik Falkevalls Kenti hemma. Det kan inte bli bättre. Nej, då måste det bli mycket publik. Hoppas det. Ja. Det borde komma både från Linköping och mot dem. Vad är det bästa med dagens match, tycker du? Vinsten. Ja. Nej, men det var, första halvlek var bra. Andra var lite värre, tappade spelet. Så är det, 3 poäng. Tack mycket. Då lämnar vi från Kabevallen.